Hej på er! I dagens video hade jag tänkt göra en Lush-unboxning. Och som ni kanske vet så gjorde jag en för ett tag sedan på alla hjärtans dag, eller vid alla hjärtans dag som var deras Valentines kollektion. Och idag har jag med mig, en låda. Idag har jag deras påskkollektion som jag tänkte visa på er. Men innan jag sätter igång med detta tänkte jag förklara varför jag låter väldigt förkyld är för att jag är förkyld och varför jag kanske ser lite, jag vet inte om det syns på kameran, men jag är lite brunare och det är för att jag nu i veckan gjorde en spraytan eftersom jag fotograferades för Mad Lady igår med deras nya bikinis. Så jag har inte varit utomlands men jag har fått en spraytan så det är anledningen om jag ser lite brunare. Men nu tycker jag helt enkelt att vi sätter igång. Jag har min sax här så nu tycker jag öppna detta lilla paket och så ser vi vad som finns i. Så här ser det ut när jag öppnar paketet. Så nu tycker jag helt enkelt att vi gräver djupare in. Så nu tycker jag sätta igång och kolla vad som finns i. Och jag har fått en liten lapp här där det står alla saker. Och det ska innehålla 5 grejer. Så nu ska vi se här. Det första som jag ser heter Bunch of Carrots. Och det är Reusable Bubble Bar. Dig up the dirt and refreshing tropic bathing with this adorable trio of bubbly carrots. Och det är då, som namnet säger, ett set morötter. Eller inte ett set, utan det är 3 stycken. Utan det är 3 små glittriga morötter som alla är ihopsatta med sånt här grönt, heter det? Grönt papper eller gröna snören, tyg. Jag vet inte vad det är faktiskt. Och sen står det bara vad det innehåller, inte mer om det. Men det är en badbomb som ska ge mycket, vad skulle jag ge? Det var en bubble bar så det ska ge mycket skum till ditt bad. Och det som sagt det är 3 små morötter och de luktar, vad fasen? De luktar lite, alltså starkt, alltså de luktar väldigt mycket. Alltså de luktar nästan lite morötsaktigt men de luktar absolut inte äckligt utan de luktar skitgott så det ska bli jättekul att testa och här finns ju för minst 3 badstunder. Så att alltså Bunch of Carrots Bubble Bars. Sen så ser jag också att ovanpå har man fått lite klistermärke och det ska då föreställa en liten morot så att det lägger jag här så länge. Nästa sak jag ser är väldigt guldigt och den heter Golden Egg och är en bath melts. Och det står så här: How do you like your legs in the morning? We like ours soaking in honey, toffee, scented molten gold. Oh my god. Den luktar verkligen, alltså honung, väldigt sött. Alltså, åh herregud. Alltså även fast jag är jätteförkyld så luktar denna amazeballs. Alltså, gud. Ja, den ska bli jätteroligt att testa och som ni ser så blir jag väldigt guldig över denna. Så jag tänker lägga ner den nu så att det inte blir någon katastrof i mitt rum eftersom det är nystädat. Men den luktade väldigt, väldigt sött och gott. Nästa sak som jag får upp är blått och lila och det ser ut så här. Och på paketet eller på pappret står det Somewhere over the rainbow. Du vet den? Somewhere over the rainbow. Den låten precis. Och det står soap helt enkelt. Det är en tvål och det står Wash with a chunk of the rainbow to melt your troubles like lemon drops. Och ja. Så precis som namnet säger lemon drops, eller som de beskrev det så luktar den väldigt citrusaktigt. Luktar skitgott. Det luktar lite trä också och lite gräs tycker jag. Men det luktar skitgott. Och det är alltså ett tvål och så heter den Somewhere over the rainbow. Herregud, vad är detta? Detta heter pot of gold och det är en shower jelly. I en liten burk och det står shower jelly. At the end of every rainbow lies a little pot of sweet scented alltså ingen aning. Jag hatar att uttala saker som jag inte vet hur det uttalas. Ja, i alla fall. Det står också så här på pappret. At the end of every... det står likadant. At the end of every rainbow lies a little pot of sweet scented decandence. Alltså ingen aning. Men det är en shower jelly full of rich and luxury ingredients to leave your skin feeling as good as gold. Och som ni ser i den förpackningen så är det alltid en gelé, en guldig gelé, så jag antar att min kropp kommer bli helt guldig glittrande. Och så how to use leather all over your body for soft skin that feels as good as gold.
Top tip, softening seaweed extract means this is great for your hair too. Så man kan alltså tvätta håret med den också. Det ska jag absolut testa. Och så är det good to know this golden wonder contains one of the most exclusive and luxury fragrance we ever made. Alltså då måste jag lukta på den. Åh, herre! Den luktar alltså verkligen som en, vad heter det? Toffee. Alltså luktar lite nougat, nästan choklad. Den luktade underbart. Och den hette alltså Pot och Gold, och det är en shower jelly som man även kunde duscha håret med. Och nu har vi kommit till den sista saken i denna lilla boxen, och detta här är en bath bomb. Och som ni ser så är det en liten kanin med en nos och ögon. Nosen ser ut som ett hjärta och morrhår. Och den drösslar väldigt mycket, så jag håller den här över. Och det står bath bomb. Drop this fantastically frizzy little bunny in the bath for fresh herbal bathing experience. Popping candy adds a little bounce. Oh, den luktar också väldigt starkt, precis som morötterna, men den luktar skitgott. Alltså jag är jättedålig på att beskriva dofter, men det står, nej det gör inte alls, parfym, lemonene, linululu, nej ingen aning. Fast det var synd att det fanns med information, men den luktar lite blommigt kan jag nästan tycka, men det luktar absolut skitgott, den luktar jättegott. Lite parfym, lite parfymaktigt tycker jag. Men jag kan inte direkt beskriva vilken doft det är, men doftar skitgott gör det. Så det var alltså alla dessa 5 sakerna som jag fick i min lilla påsk, heter Easter collection tror jag det är. Det står inget mer om det, det ser ut så här. Det är små kaniner och morötter, och det fick 5 grejer, och dessa sakerna finns att köpa i Lush-butikerna och på deras hemsida. Och ni som undrar och bor i Skåne så finns det en Lush-butik i Malmö. Det är bara att googla Lush Malmö butik så kommer det upp adress och allting, så kan ni helt enkelt kolla in den därifrån. Men jag hoppas att ni gillade den unboxing-video. Om ni gjorde det så får ni gärna likea klippet. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Men tills nästa gång så var den superduper bra, och så ses vi snart. Hejdå!